den här uppgiften så ska jag bestämma första och andra derivatan. Så jag tar och deriverar den här funktionen två gånger. Första gången så får jag första derivatan. Då får jag tvåan som kommer ner tillsammans med fyran. Fyra gånger två. Det blir åtta. Så e och så sen är den här exponenten oändrad upphöjt till 2x. Och så sen ska vi derivera den här en gång till. Och då får jag 8 gånger 2 som är 16. E och så sen det här oändrat 2x. Och det här blir ju oändrat eftersom vi har en exponential funktion med basen e här. Så där är andra derivatan och det där är första derivatan.